Hallå kära vänner! Jag har åkt hela vägen till Göteborg för att träffa en fantastisk person som är bland de viktigaste människorna i mitt liv. Det här är min mor, Alina Witwicka. Hej! Och jag har fått den stora äran att prata med mamma idag om det vi har gemensamt. Ser ni, vi har bägge två stycken såna här läkarrockar som är en gång varit för vården. Det står här, tillhör Göteborgs vård. Men numera så är det som ni kan se målarrockar. Så det jag och mamma har gemensamt, det är alltså att vi skapar. Och jag har, det här är min stora förebild, jag har lärt mig så mycket av mamma. Och jag vill så himla gärna dela med mig av mammas visdom tillsammans med min kunskap. Och jag vill så gärna att ni ska få en känsla för vad vi båda vet. I bägge våra erfarenheter om det här med intuitivt måleri. Så vi ska börja med frågan som vi ska prata om. Ja. Om vad intuitivt måleri är för någonting. Och jag kan bara säga att vi är i min ateljé på Skapande Centrum i Göteborg. Och jag ska svara på den här frågan. Vad är intuitiv målning? Vad är intuition? Det är det som är viktigast. Va? För mig intuition är, det är information till mig själv om mig själv just nu. Och intuitionen innehåller det förflutna och framtiden. Så vad jag befinner mig just nu kan jag få fram. Men vad är intuitiv målning? Det är praktisk användning av just den kommunikation med sig själv. Att komma fram med målningen. Eller inne i målningen om sig själv. Man bryr sig inte om tekniken. Det är oviktigt. Men det viktigaste är att du har kommunikation med din kropp. Och försöka genom kroppen ta fram någonting som du anar eller inte anar. Vad är intuition för dig? Eller intuitiv målning? Intuitivt målande. Jo. För mig, alltså jag har som en, min hjärtefråga vad gäller måleriet. Är att hur man tar kontakt med det ursprungliga liksom, skaparglädjen som jag kände när jag var barn. Så när jag växte upp så satt jag och målade, det var du och jag och katten vid ett fint bord hemma hos oss. Och du satt och målade på ena sidan bordet och jag fick måla mitt emot dig. Och jag minns ju de här stunderna som helt magiska. Och sen när jag bestämde mig för att gå in i måleriet som en väg i karriären och i studierna och så. Så var det tyvärr så att mycket av det där försvann. Och vad var det som försvann? Jo, det var den här oskyldiga, barnaaktiga skaparglädjen. Liksom tillgången till att se vad som händer när jag bara utsätter mig för skapandet. Mm. Och för mig så har det varit en stor del av hela att liksom återfinna det här. Så jag riktar, man kan säga så att jag har tänkt att de människorna som finns där ute som längtar efter skapandet är alla kreativt förstoppade. Och jag, precis som du, har liksom gett mig in på en bana där jag vill stötta i förlösandet av det här. Helt enkelt prestationsorienterade skapandet. För det är där för mig som det har blivit en clash. Att man på något vis går in så fort in i att man ska avbilda. Antingen avbilda något man ser eller en bild man har i sitt huvud. Och i samma stund som det finns något som jag kan jämföra med. En bild och ett vitt tomt papper som jag nu ska liksom hälla över min vision. Eller avbilda det jag ser. Allting med en förebild ner. Då blir det alltid ett glapp. Och det här glappet mellan verklighet och på något vis den vision jag har eller den bild jag har framför mig. Den har varit så himla smärtsam för mig. Så för mig så är det liksom att komma in i det intuitiva skapandet. Det är att ta bort alla förutfattade meningar om vad jag ska skapa. Alla förväntningar. Och låta nuet ta form genom leken. Så det är för mig som det känns som en vägen in. Det är att jag utforskar det okända. Jag låter nuet ta form. I det, precis som du sa så fint. Att i den jag är just nu och det som är just nu. Men det kommer utifrån ett upptäckande. Istället för ett applicerande av en idé. Eller någon verklighet som jag ska avbilda eller vision. Så, ja. Så ser jag det. Okej, okay, jag lägger till en sak som är väldigt viktig. För mig. Nämligen. När jag lägger papper framför mig, eller jag har hållit många år, så ser jag motivet där. Jag ser den som någonting, något ansikte, någon rörelse, så jag lyfter upp det. Att din kropp leder dig till en symbolik som du lär dig att kommunicera med. Så det är det. Det är spännande, för mamma har alltså en
motivet kommer ganska tidigt för dig, även om det kommer intuitivt, så kommer det tidigt i processen. Min resa är helt annorlunda. Jag arbetar först med färger, strukturer, med lek med det abstrakta. Och ju längre jag kan vara det abstrakta på min målning, desto mer tycker jag om motivet som plötsligt upptäcks i bakgrunden. Så jag har en liksom, för mig är det, om motivet kommer för tidigt, då kollapsar jag in i blockeringar. Så det här är jättespännande att se, det finns alltså två olika sätt, och säkert många fler. Ja. Ni kanske vet några fler sätt. Men det här är i alla fall två sätt att ta sig an motivet. Jag väntar på motivet, och ju längre jag vågar vänta, ju längre jag kan vara okänd, och sen så kommer motivet ofta till mig. Inte att jag liksom lägger på det, utan det kommer till mig senare. Det är min väg, och där har jag funnit en målerisk frihet, så att säga. Det intuitiva måleriet är väldigt intim kommunikation med ditt inre. Och ibland kan vara väldigt sårbart, väldigt öppet. Det är väldigt vackert, för att man kan inte lura sig själv när man målar just på det sättet. Och du som målar också på kursen, det är den här väldigt ärlig kommunikation med ditt inre. Nyfikenhet och totala glädje och lyckan. Man blir häppen att så här kan det vara. Färgerna, som de är väldigt individuella hos varje person. Jag kan inte säga det, för jag har också den här grejen att jag ställer frågan till målningen. Vem är du och vart är du på väg? Det är väldigt fin. Men jag vill säga så här att resan, alltså jag håller med, många gånger så är det här att man öppnar sig för en resa som är, man är väldigt sårbar i något ordet, det håller jag verkligen med om. Och att man är i det där okända och man är i kontakt med någonting som är bortanför tanken, bortanför intellektet, bortanför på något vis min förståelse av mig själv på ett medvetet plan. Jag kontaktar någon större version av mig själv, och det är det som kommer ner på målningen. Men jag vill också kommentera en grej, för mig är inte alltid resan glädjefylld. Resan är, den är full av alla upplevelser som finns i livet. Och det här är någonting som jag tycker är så fantastiskt med den kreativa processen i det intuitiva måleriet. Att någonstans, eller kanske allt måleri, men någonstans så handlar det om att vi behöver, jag liksom inkluderar hela mig. Även, jag har stunder där jag inte tycker om min målning. Jag har stunder av tvivel, jag har stunder av känslor av alla möjliga slag. Jag vet inte var målningen är på väg. En längtan efter att det ska bli motiv. Ett frågasättande, en undran. Alltså alla upplevelser och känslor kan bli ilska. Och sen så kan det komma stunder av eufori också. Men för mig har det blivit nästan som att när jag låter allting få flöda genom den kreativa processen, då är jag som mest sann människa. För att alla känslotillstånd, alla tankar och känslor som pågår där, de pågår även i mitt övriga liv. Och tillåter jag mig dem att flöda genom den kreativa processen, så ser jag att de inte är farliga. Det är liksom som att jag får lära känna mig själv på ytterligare djupare sätt. Och jag rider ut en storm, jag gör en resa, och ofta hamnar den i någonting som är oerhört rikt och vackert. Och det kan bli en fantastisk glädje och häpenhet i slutet, precis som du säger. Men resan kan vara brokig, det är min erfarenhet. Och även med de elever som jag har undervisat. Ibland hade jag perioder, måste jag måla människor, måste komma bara människor. Jag lärde mig att här är jag, det är min typiska uttryck av mig själv, och jag måste följa bara det.